Just det samtal, de känslorna är ganska svåra att minnas. Det var ganska kaos, alltså mycket, eller chock just de dagarna. Så vi var där strax efter, 24 timmar efter. Och väldigt viktig tid att få vara där och komma dit. Och även vara med när, innan Matilda gick bort. Så självklart en tuff situation, men det är jag glad för att vi hann dit. Måndagen den 18 juli 2016 avled den svenska friåkaren Matilda Rappaport efter en lavinolycka. I 4 dygn vårdades hon på ett sjukhus i Chile innan hon slutligen somnade in. Bara 3 månader efter bröllopet med alpinskidåkaren Mattias Hargin. De är de tuffaste bilderna att sitta och kolla på. Det gör fruktansvärt ont, men också väldigt glad att vi hann göra det. Men självklart tufft att kolla på en efterhand, men är glad att vi hann med det. Jag känner att du fick ta farväl av henne på plats? Det tycker jag, och för mig var det väldigt viktigt att vara just med där. Så jag kände att jag tog mig ganska långt i processen bara de dagarna vi var på sjukhuset och innan man kom tillbaka till Sverige igen, så gjorde ett, för mig var det lättare att processa allt genom att vara där. För att bearbeta sorgen har Mattias bland annat tagit hjälp av Matildas mentala tränare, och han medger att han funderade på att sluta med skidåkningen. När det är det man älskar som just kanske då jag tog bort Matilda, så självklart gick de tankarna. Men ganska snabbt så inser man att det är ganska fel att tänka så, för varken hon eller någon annan vill att man ska göra det. Så där tyckte jag kom på bättre tankar ganska snabbt. Jag försökte så snabbt som möjligt när jag kom hem komma tillbaka i rutiner, och för mig rutiner att träna. Och sen också har jag försökt umgås väldigt mycket med familj och vänner. Och tyckte just träning och sånt gav energi, att man inte bara satt hemma och fundera, utan det har känts bra att åka skidor, det var roligt och jag har kunnat fokusera och mått bra mentalt när vi är ute och reser. Så det är jag väldigt tacksam för, att det känns så, för det var inte självklart. Har du fått bra stöd av landslagskamraterna här också? Jättebra stöd. Jag tycker de fanns från början och visade att de var där. Så, och nu också när vi är iväg, så har jag sagt själv att jag vill ha det ganska naturligt och bara att allt ska flyta på lite som vanligt. Och det tycker jag har gjort. Har du haft konkurrenter som också har hört av sig? Eller? Det var väldigt fint. Jag tycker det är jättemånga som har hört av sig, och det värmer och det är fint att folk tar sig tid att göra det. Så, ja. Hur kommer det vara nu? Nu åker du till Levi här i slalompremiären, tror du? Kommer det vara tufft att tävla igen, eller kommer du gå in med andra känslor? Nej, jag känner mer. Jag ser fram emot premiären väldigt mycket. Jag tycker det ska bli kul att börja tävla igen, för just tävla är det roligaste. Träningsperioden är lite, inte lika kul. Så jag ser fram emot Levi, och för mig kommer det inte vara något annorlunda att stå på start nu, tror jag inte. Men som jag sa, förhoppningsvis har man lärt sig någonting av det här, att man kan tänka och se på skidåkning på ett lite annat sätt, vilket kan stärka en och ta bort en viss press. Men jag ser i alla fall fram emot det.